P.O. Ljung, på lördag är det dags för match mot Helsingör, ett andra danska motstånd för året. Vad vet ni om dem och är det någon skillnad på att möta danska och svenska lag? Ja, vi vet en hel del om dem. Det är en klubb som ligger bara rätt över sundet så att vi har rätt bra koll på dem. De har gjort en bra resa upp i toppen av den danska, ska vi kalla den för superettan då, även om det inte heter det, men andra ligan i Danmark. Vi spelade mot dem förra året, 4-1 till Helsingör blev det då. Ett lag som vann mot de svenska mästarna förra helgen med 1-0. Så att, ja, jag tror man gör klokt i att vara ödmjuk när man kliver in i denna matchen. Och att vi fortsätter jobba med vårt spel, våra prestationer och se om vi kan få ännu mer ut av det än vad vi fick förra gången. Precis. Och vad vill du säga från laget på lördag? Är det något speciellt ni kommer att trycka på? Vi är ju inne i en period där vi pratar mycket helhet och vi försöker binda samman defensiven och offensiven och så växlingarna däremellan hur det ser ut. Så att ett bra uppträdande när vi är samlade defensivt. En tanke och idé om hur vi kontrar därifrån när vi bestämmer oss för om vi ska gå fram snabbt efter bollvinst eller om vi ska bygga spel och ta lite tid på oss. De bedömningarna och värderingarna är viktiga. Och i det offensiva spelet att vi har linjer och strukturer som gör att vi kan bygga spel i lugn och ro om vi bestämmer oss för att göra det. Och vilka positioner och vilka ytor vi är ute efter då. Och att vi därifrån i så fall kan växla tempo och gå snabbt framåt. Men att hela paletten av offensiva alternativ finns där när vi ska anfalla då. Så att det är mycket helhet och mycket att vi tittar mer på hur vi försöker lösa situationerna ut efterifrån det spelet som vi söker i botten. Mer än att vi ska ha några individuella egna påhittade grejer som ska kunna vara en krydda. Men nu tittar vi nog mer efter helheten. Sist lät ni många olika spelare få mycket speltid. Kommer ni även göra så i denna match? Det har vi inte riktigt bestämt ännu, utan vi får se lite grann hur veckans arbete går. I början på säsongen så är det klart att det här med belastning, det ligger som en våt filt över oss i allting vi gör. Där vi vill ta hänsyn till det och måste ta hänsyn till det, för att värdet av att så många spelare som möjligt är med och kan vara med på träning vecka in och vecka ut, det är mycket, mycket större än att vi ska klämma fram det sista just i början på säsongen. Så att man kanske går över någon gräns här eller där och så står man där med en belastningsskada, och det hade i så fall känts väldigt onödigt. Så att vi kommer att se över belastningen och hoppas att hitta ett bra läge. Sist var det 60 minuter för väldigt många. Kanske vi kan bygga på lite grann till denna helgen. Men vi får se helt enkelt. Och till sist, hur ser status på truppen ut? Har ni några skador och så? Och ni har börjat komma tillbaka? Ja, nu har vi ju två träningar till då inför match. Eller i alla fall en just avverkad och sen en träning imorgon. Och kanske det var någon som fick en lågkaka idag. Vi ska kolla lite grann hur illa den tog, och det skulle i så fall kanske kunna påverka om man kan eller inte kan spela matchen i helgen. Vi hade ett litet bakslag förra helgen där vi bestämde i ett väldigt sent läge att AJ skulle stå över matchen, och han kanske är på benen nu, så att vi får nog vänta lite grann och avverka den sista träningen innan matchen innan vi absolut kan tala om exakt hur status på truppen är. Men de allra flesta tränar på planen, och de som inte gör det, de har sitt eget upplägg, så alla tränar och kör hårt i alla fall.